Och samma sak när jag dyker upp, liksom lite lättklädd. För fan, unga kvinnor, de är ju så jävla, de har ju liksom kläder upp hit nu för tiden. Och så dyker jag upp liksom, liksom i något litet linne utan armar. Och då får man liksom blickar liksom. Och jag har aldrig sett den blickarna från män förut. Sådana, att män i min ålder och yngre och liksom tittar på mig med sån här. Som att de var min gamla moster eller någonting liksom. Alltså, vilken slampa liksom. De liksom, blickarna har man fått lära sig parera alltså. Bara för att jag är en ensam tjej i ett linne på ett uteställe liksom. Mm. Och det må vara att jag är kanske snäppet mera, ska jag säga, utåtagerande och frigjord än många andra. Men... det ska jag inte ha. Alltså jag är ju inte prostituerad liksom. Tada. Och jag är ganska trött på att bli behandlad som det. Och sedd som det. Så var det inte förut alltså. Man kunde bli sedd som lite lättfotad. Man kunde bli sedd som... och jag hade, jag kan säga, på den tiden jag hade KKs på riktigt när jag var ung. Alltså människor som jag, först var vi vänner och sen kanske vi låg under mer eller mindre skumma omständigheter kanske ibland, men ändå. Och sen fortsatte vi att vara på god fot med varandra efter det liksom. Det var inte så att han blev en skitstövel nödvändigtvis, utan ja, vi... fortsatte faktiskt att umgås efteråt också. Och kanske låg vi igen och kanske låg vi inte igen. Liksom. Nu så är det där KK nu liksom, är liksom så här. Vi har absolut ingen kontakt. Det är liksom booty call verkligen. Liksom. Man, de bara, jag kommer på måndag, jag kommer in genom dörren, ligg där naken. Och sen så gör vi det här och det här och det här och det här och det här. Det är liksom idén av en KK. Och sen går jag på med byxorna ut. Det är liksom en KK nu, för det är fan inte en KK alls. Det är liksom... jag vet inte vad det är faktiskt. Det är ingenting. Det är ett knull. Det är inte KK. KK:n hade jag när jag var yngre. Det var människor jag umgicks med och låg med. Och vi var ut och vi studerade ihop och vi bodde grannar och vad fan vi gjorde liksom.